Expertgruppen för biståndsanalys, EBA, är en statlig kommitté som oberoende analyserar och utvärderar svenskt internationellt bistånd för att det ska kunna förbättras och utvecklas. EBA har 10 ledamöter med kompetenser från olika biståndsområden och ett kansli som verkställer besluten. Förutom våra rapporter så ordnar vi seminarier, workshops och möten mellan olika parter. Varje år sammanfattar EBA sin verksamhet i årsberättelsen Biståndsanalys. Den kan beställas från kansliet eller laddas ner på eba.se. EBA har ett oberoende i relation till uppdragsgivaren regeringen, liksom i relation till vad som utvärderas, samt till de rapportförfattare som anlitas. Rapportförfattarna ansvarar själva för slutsatser och rekommendationer i sina studier. Allt vi producerar som rapporter, seminarier och vår podcast EBA-podden finns tillgängligt på vår hemsida.